Sveriges Television avslutar den här veckan Billy Wilder-serien med långfilmen Åklagarens vittne. Filmen är baserad på en pjäs av Agatha Christie och börjar om 10 minuter i tvåan. Här i ettan ska vi nu få de sena nyheterna från Rapport. God kväll. Efter dödsskjutningen i Eskilstuna av en 20-årig man som tvingat till sig en taxibil får polisen nu kritik för att man använder sina vapen allt för ofta. Varken polis eller åklagare vill idag på något sätt kommentera vad det var som hände igår natt på väg 230 söder om Eskilstuna där en 20-årig taxirånare sköts ihjäl efter en vild biljakt. Polisen hänvisar bara till ett knapert pressmeddelande från igår. Det finns alltså snart 2 dygn efter händelsen inga uppgifter om vad det var som fick polismannen att skjuta. Inte heller hur många skott som avlossades eller hur många som träffade 20-åringen. Likaså saknas det information om taxirånarens bakgrund. Händelsen i Eskilstuna har nu förstås aktualiserat frågan om hur svensk polis jobbar. Förutom den här dödsskjutningen har 11 personer skjutits ihjäl av polisen sedan 1990. Det är förstås inte första gången som polisen skjuter en person. Det har hänt allt för många gånger under de senaste åren. Under de senaste åren, säger du, vad beror det på? Jag tror möjligen att det har samband med det som inträffade i Malexander. Efter Malexander-händelserna har ju hänt ett antal dödsskjutningar. Jag tror att våra poliser har blivit mera nervösa, mera benägna att använda verkningseld i trängda situationer. Landets taxichaufförer kommer att hålla en tyst minut med anledning av mordet på en taxichaufför i Sundsvall. Mannen hittades mördad i helgen efter att ha varit försvunnen i en vecka. Tidpunkten för manifestationen är ännu inte bestämd. I år ska fondbolagen för första gången betala tillbaka pengar till landets 5 miljoner fondsparare i PPM. Det är 225 miljoner kronor av de avgifter som fondbolagen tagit ut av premiepensionsspararna som nu ska betalas tillbaka. I genomsnitt handlar det om 45 kronor det första året. Det kan tyckas lite, men det påverkar den framtida pensionen avsevärt för den som är med i systemet under lång tid. Nej. Pengar vid den här första utbetalningen, men det här systemet växer ju hela tiden och om ett antal år så kommer man kanske ha 5-6 gånger det här beloppet och i förhållande till det man ändå får så blir det här en ganska betydande del. Det kommer betyda rätt mycket i förbättrad pension för den som är med i systemet under lång tid. Regeringen vill häva sekretessen för allmänna handlingar hos Säkerhetspolisen, Säpo, för tiden före 1949. Detta bland annat för att underlätta för forskning om Sveriges förhållande till Nazityskland under andra världskriget. I ett annat förslag vill regeringen öka möjligheten för personer att få reda på om man inte finns eller har funnits i Säpos register fram till 1999. De nya lagändringarna föreslås träda i kraft den 1 januari 2003. EUs medlemsländer har ikväll enats om vad som ska hända med de 13 militanta palestinier som deporterades från födelsekyrkan i Betlehem till Cypern för 10 dagar sedan. Ett spanskt militärflygplan kommer imorgon att flyga 12 av de 13 till 6 olika EU-länder där de kommer att få reseförbud och övervakas av polis. Det är inte klart vart den 13:e palestinien ska ta vägen. Nu ska Per berätta vad vi får för väder i veckan. Ganska soligt de närmaste dagarna, men framåt slutet av veckan betydligt regnigare, ostadigare. Imorgon ger högtrycksryggen fortfarande ganska klart soligt väder i stora delar av södra och mellersta Sverige. Längre norrut lite mer moln och allra längst upp norr kanske någon by av snö eller blötsnö dessutom. Lokalt stor brandrisk på sina håll i Götaland, Svealand, sydöstra Norrland. Temperaturer upp emot eller omkring 20 grader längst i söder och cirka 10 grader längst upp i norr. Sen till onsdag inte några större förändringar. Fortfarande klart och soligt på många håll i landet. Och frontzonen längst upp i norr ligger kvar med någon by av snö eller blötsnö. Sen har vi också en kallfront med regn som närmar sig, ett regn som når in över de sydvästra delarna av landet under torsdagen. Samtidigt ligger frontzonen längst upp i norr kvar, kommer röra sig lite söderut också. Vilket gör att det krymper ihop det här området med klart och soligt väder. Och framåt fredag och lördag sen ser de här fronterna ut att förstärkas allt mer och ger ganska med rikligt med nederbörd över de mellersta delarna av landet.
Och med det blir vi som har jobbat med den här sändningen att få önska en fortsatt trevlig kväll.